Hallå allihopa, satt fett bra med er. Idag hänger vi här, vi är GTA. Glider runt i, vad heter det spelet? Karin Foto, just det heter Foto. Initial D-bilen liksom. Riktigt nice bil i GTA. Inte så snabb dock, men den är nice, den är nice. Det vi ska idag är att vi ska shoppa. Det har släppt en ny bil till GTA. Det är en ny uppdatering. Och jag såg en bild på den, den heter här igen. Pegassi Zoruso. Den ser ju riktigt nice ut alltså. Den ser ju inte alls dum ut. Och det jag hoppas är att de senaste bilarna släppte ända för mycket mods. Har den här bilen mycket mods, då blir jag, alltså det vore drömmen. I take a special kind of vision to sit behind the wheel of a hypercar. So, hey, would it be cool if we could put the top down? Ja, men eller hur, det är det. Alltså, så här, det gillar mig att den är cabbad alltså. Det är det jag verkligen gillar. Och sen också, ni vet ju att jag tycker om. Jag vet inte vart jag har plats. Här. Yes, det funkar. Alltså, vi har köpt så mycket bilar GTA på scenen så det är helt sjukt. Helt smakfullt. Hej, kolla, Melle bakom oss. Trevligt alltså. Vi ska åka bort hit, de hade en ny time trial vi kan försöka tjäna 100 000 på. Oj gud, jag är punk. Jag har 100 000 kvar. Va? Jag har slut på pengar. Och jag hade typ 20 miljoner. Och jäklar, vi har ju köpt för mycket bilar på senast. Hur mycket bilar vi köpt? Kolla mina pengar, jag hade... Va? Det är helt sjukt. Okej, vi kör time trial. Det här är ändå bra sätt att tjäna pengar på. Förra veckan så, just vi klarade den med... När vi köpte taxin. Och det var jättemånga som kommenterade. Men vi fick 100k för det. Så att det är 100k man får. Förut fick man 56. Så att de har höjt det, vilket är asnice. Vart ska vi? Okej. Okay. Åh nej, varför ställde bilen där? Det var ju dumt. Okej. Okay. Den här var ju nice time trial alltså. Let's go. Jag är full fokus alltså. Jag kan inte tänka på något annat, jag vill bara vinna där. Jag vill få pengarna, vi bara, inte för att jag vill. Nej, varför blir det så här? Utan för att, jag släppte mina, för att vi måste. Alltså, vi kommer inte kunna pimpa bilen för att inte vinna den här. Varför gör jag så? Jag har full fokus, då kör jag rakt in i vägen. Nej, kan den här ta slut? Alltså, de är så långa de här. De tar aldrig slut och grejer. Ett misstag om man kör, man har inte mycket tid till godo. De är ju mycket. Åh, nu har jag gjort 3 misstag. Varför hatar spelet oss? Och så kolla, för det är så här, man har ingen misstag att göra, men man kan ändå köra ner här! Jag hatar det här, det är inte kul att vara punk i GTA. Alltså. Varför spanar jag här borta? Kan man... Det är så här det var med Freds äventyr hela tiden alltså. Man springer ut, man har 15 spänn på kortet. Ska göra, försöka tjäna pengar i GTA liksom. Ett misstag man är körd. Sen får man ett meddelande om att ens rosa nya Lamborghini har kommit. Och man bara, varför har jag slut på pengar? Kanske för att vi köper en rosa Lamborghini utan tak liksom. Jäklar, katastrof. Jag ska ta och klara med den. Jag behöver verkligen pengarna. Jag behöver också en tröstlike alltså. Det kändes som så här bra läge för mig att fiska likes. Ni vet, istället för att vara den som innan videon så börjat bli någon likes. Och man väntar på det rätta läget. Sen så bara glider man in och bara glömmer att trycka på like-knappen alltså. Man vill inte vara den som, det finns någon som bara skriker det. De som startar videon och bara tryck på det. Och man bara jäklar alltså. Och när man börjar trycka på 073-3513 och ringa sin jäkla hörseldoktor efter det här liksom. När knappen börjar trycka på, okej, jag ska klara det. Jag ska sluta snacka om doktorer och folk som skriker när man ska trycka på like-knappen. Let's go alltså, let's go. Mardrömskurvan. Inte trilla ner. Ta den tight. Akta, alltså vi är så små, varför kör vi det i en leksak? Man glömmer bort att vi kör en leksaksbil. Jag gillar det, men samtidigt är det ju helvetet på jorden att försöka klara dem här utan att vi åker ner någonstans. Okej. Okay. Upp här. Alltså jag... Okej. Ta det lugnt alltså. Ta det lugnt. Va? Vad är det här? Vad är det? Det här är ju svårt. Jag försöker inte skoja, men det här är ju svårt. Det kanske, jag vet inte, får det lättare med... Åh, kolla, det är ju hål och skit. Vem på Rockstar hatar... Alltså, det är någon på Rockstar som är taskig som gör de här. Det här är ju taskigt, alltså. Är det någon som... Okej, vi är klara. Vi hade 8 sekunder kvar. Och jag körde perfekt, alltså. Jag körde perfekt. Med 8 sekunder kvar. Alltså är det någon knapp jag missar? Finns någon boost man kan trycka på? Kan man... Ni fattar vad jag menar. Är det någonting jag missar eller? Det är helt sjukt. Okej, vi fick våra 100k. Vi är tacksamma. Det var hur mycket jag tror vi fick 100k. Jag hade inte kollat. Vi har i alla fall mer pengar.
Vi borde ha råd att pimpa vår Zoruso. Där har vi namnet. Hur mycket har vi? Vi har... alltså, vi har ju inte så mycket. Det borde... Hej, kolla! Han hade en kranfoto. Nice, mannen. Snyggt. Nice. Okej, vart är den? Oj, så. jäklar, eller? Åh, nej! Det är typ någon mix mellan... Det är typ Aventador G, Roadster G heter den så. Det är någon mix mellan typ en Lambo Aventador och sen typ... Vad heter det? Vad är det med baklamporna? Är det Bugatti de kommer ifrån? Är det typ Divo? Bugatti Divo? Just det, Bugatti Divo! Den har släppts i Forza nu. När jag är klar med GTA sitter med den så ska jag hoppa in på Xboxen. Eller jag kanske kör lite med GTA ifall jag ska hoppa GTA. Men efter jag gjort det så hoppa in på Xboxen och lira Forza. Man släppte Bugatti Divo i Forza då, vilket är sjukt. Samma dag som GTA, så att det är nice. Jag gillar torsdagar, vi har såhär nya challenges i Fortnite, vi har uppdaterat till GTA med nya bilen. Ni fattar, jag tycker om dem verkligen. Det är bra dagar. Okej, men är det någon som har koll, mer koll? Men det ser ut som en blandning mellan Aventador G, visst heter den Aventador G, den här Roadster Aventadoren med top down. Och typ baken från en Bugatti Divo, visst gör det? Det gör det, eller hur? Okej, armor, på med armor, åh, varför köpte jag? Eller har jag 800 000? Det kanske är det, men då är det ju helungarna, så då är det ingen fara. Race brakes, engine. Okej, vi... Nej, jag råkade köpa en motor på grejerna misstag. Åh, det där visst slösar jag pengar. Okej, vad finns det för mods vi kan göra här då? Vi har vanliga avgasrör, de syns inte ens vilket, de är rätt snygga. Och sen har vi de här split pipes. Va? Hur många avgasrör är det? Det är 10 avgasrör. Alltså inte ens en Honda Civic är på den nivån liksom. Okej, vi kan inte ha 10 avgasrör. Hur många är det här? 15 avgasrör. Varför? Oh! Va? Skojar du eller? Det är klart vi ska... Åh, shit! Vad sjukt! Det är det här jag älskar med GTA nu för det. Det är så jäklar vad med... Det här och en vinge alltså. Det kommer se ut som Alex Troy Lambo alltså. Men det kommer bli fett. Inga bomber, inget sånt. Front bomb... Snälla se, det finns mycket. Ah, inte så mycket. Men vi kan ta bort... Nej, det ser lite tomt ut alltså. Vilken är snyggast av de här två? Jag är inte jättefan av Canards på sidorna, men jag tycker om den här fronten. Nej, så vi låter den vara som den är bra alltså. Grillen, open, capped. Det gör så här, det ser ut som en gris, det ser ut som gristrynen. Nej, det vill stäng näsborren alltså. Stäng näsborren. Det finns någon BMW här i stan, jag såg den häromdagen. Det är någon BMW här i stan som har så här, han har nått det stadiet på bilen när han har moddat allt man kan modda. Så att det han moddade nu var att han flyttat grillen, eller reggplåten, från där den ska sitta till under på grillen. Och det såg ut som den här, det ser ut som den här tänder alltså. Det tänker man sätta en tända här, för kolla här innan på den med mot öppen grill så ser det ut som så här näsborrar. Det här är ju näsborrar på bilen alltså. Tänk BMW så lite där så här nere så sitter reggplåten så det ser ut som tänder alltså. Det är väldigt gulligt, det ser ut som ett djur alltså. Okej. Jag vet inte, stockhund var inte så dum alltså. Men ja, den ser bra ut. Jäklar, jag gillar den här bilen verkligen. Alltså det var en riktigt nice bil. Skojar du? Alltså, jag är helt kär i den. Nej, det här kan typ vara en av mina favoritbilar. Problemet är att den är open top. Och det är ju nackdel för man är ute i GTA och ska skotta alltså. För man kommer ju bli skjuten så hårt och inte ha någon chans att göra någonting. Okay, inte jättebra liveries än så länge. Och den här kan vi göra snygg. Tänk grått och det här. Jo, nej, det här är soft. Jag hoppas på bra vingar. Är det bra spoilers, då är jag med en av mina nya favoritbilar. Utan tvekan. Varför är det här fluff? Det är ju fluffigt. Okej, okay, nej, vi kör den här. Tricolor. Men då kanske vi borde byta motorhuven till typ den här. Det här ser ju nice ut i så fall. Än den där, eller hur? Ja, det ser mycket nice ut med den. Så. Livery har vi fixat. Lost Theft Prevention, plåten... Det är inte ens någon plåt på den här bilen. Okej, okay, vi har i alla fall en Imaginary L2 plåt där. Roof. Va? Man kan sätta på... Nej, alltså det... Det är en nackdel, jag ska välja. Det är en nackdel med öppet tak. Det blir lättare att skjuta in. Men samtidigt... Man har ju... Nej, kör ut. Alltså så mycket lättare kanske inte. För vi har de här grejerna bak och täcker. Kolla, om någon skjuter på en bakifrån så kommer de träffa de här jättemycket. Så att det... Vi kör. Kom, många spår. Okej, jag är redo. Nej. Okej. Okay. Kommer ge mig en... Ja, tack gode gud! Alltså, det här är jäklar vad ful spoiler, men vad stor det var. Den här var ju rimlig.
Den där, det här var ju den fulaste spoilern sett i GTAs historia. Den sista var ju vidrig. Den här är rimlig, den här är ju rolig. Det här är en sån spoiler man vill ha alltså. Varför sitter ni inte lite lägre? Jag hade inte kunnat sitta där. Nej, för sig, det går inte. Åh, knas, jäkla. Jag gillar när vi kör ju drag. Alltså, vi ska ju ha den sjukaste vingen på den här bilen. Den här bilen förtjänar det, alltså. Fick vi på... Tuna D, wheels. Okej, wheelsen nu är ju helt okej. Okay. Alltså, ifall de hade varit svarta, den inte tacka nej. Vi kör de här... Finns det inte de som ser ut som... Typ low speed, de här. De är rätt okej. Okay. Den där ser ju rätt okej ut. Nej, det ser ju lite... Alltså, jag vet inte om jag riktigt är fan av fälgarna. De kan ju vara bättre. Alltså, de kan vara bättre. Är ni redo eller? Jäklar, alltså! Alltså, det här... Det här är redan nu, alltså. Lätt en av mina favoritbilar i GTA någonsin. Alltså det finns så mycket man kan göra med den här bilen. Nu valde jag att köra. Alltså grejen, nu har jag gått lite konstigt. För nu har jag liksom fel look. Kolla, här framifrån så ser det ut som en sån här lyxig racer. Sen här bakifrån ser det ut, eller det ser ut som en sån här lyxig så här hyperbil. Och sen bakifrån så ser det ut som en här projektraket liksom. Så att jag ska nog ta bort vingen bak. Det ska jag nog. Men jäklar. Wow. Vi ska gå och kolla vart har vi time trial. Vi testar den på time trial. Här då har vi den. Okej, okay, vi kör den alltså. Vi har en bounty fram och tag så vi måste testa. Alltså det här är sjukt. Jag är helt kär av bilen och den kostar 2 miljoner. Den var inte så här, det kostar inte 4 miljoner. De hade ju lätt kunnat lägga ut den här för 4 miljoner om de hade velat. Jäklar, alltså vingen, eller hur? Vingen är sjukt. Så jag ska ta bort den här stora vingen och sätta på den lilla, den mindre, den som var så här, den som var förståndig. Jag ska sätta på den vingen. Så kör vi med den. Men vi kommer. Framme har vi. Vart är han? Springen på gräset eller? Nej, han lämnade. Alltså wow. Hur feg kan man vara? Jag har ändå bra taktik. Åh oh, shit, jag har ingen bil. Någon som kommer mot mig. Okej okay. Sen bara lämnar man. Åh oh. Okej okay, vänta, landade. Hur sjukt att jag lyckas landa där. Jag tror att jag ska åka rätt in i väggen alltså. Hur ser den ut inuti? Ja, men det ser ut som Lambo inuti alltså. Riktigt såhär Lambo-look med såhär hur mycket panel som helst där fram alltså. Sitter väldigt långt bak. Jäklar, nej, jag är helt kärna vid den så länge. Den är lite knepig att köra, det är lite som att köra en båt alltså. Den är, man märker att det är en stor bil och det märks. Det märks, och det är det som är grejen typ såhär med Huracan mot Aventador. Att Aventadoren är asnice. Men jag vet inte, en Huracan kan man ändå leva med. Man kan ändå säga daily drive en Huracan utan jättestörre bekymmer. Att försöka daily drive en Aventador alltså. Alltså det är typ som att köra en lastbil. Man bara, kommer jag få plats här? När man ska in genom en tunnel eller något. Man bara, kommer jag komma in med den här bredden? Går det? Jag vet inte, det verkar bara vara mer knepigare liksom. Ja, jag älskar vad ser in i motor och kollar där bak också med glasluckan. Det ser skitnice ut. Det ser så jäkla nice ut. Nej. Helt kär den här bilen alltså, helt kär. Okej, okay. Vi har varit i racet, är det inne i... Visst kan det vara så, det kan vara inne, alltså kolla på den. Magnifikt monster. Vi kommer upp här, den kan vara här eller hur? Eller kan den vara nere inne i grejen? Här. Flyger gör den i alla fall, eller hur? LSI, jag är... Okej, okay. Vi går dit att hoppa ut, vilken king. Okej, okay, let's go. Get to destination, jag vet inte vart destination är. Jag vet inte vart vi ska. Vi får göra om den där då. Jag har ingen aning vart vi ska alltså. Upp hit. Varför väger det som är bäst då? Då säger den vägen. Men vi kan lika gärna köra upp här och på motorvägen. Och skär upp här kan vi göra istället för att köra. Okej, okay, så att strunt i GPSen. Vi kör upp på motorvägen här. Okej okay. Kan man restarta dem här? Vi ska göra från hålla in F. Respawning. Vi borde här gå. Då kommer vi starta tillbaka så vi ska. Nej, då stannar vi här nere. Okej okay. Ouch. Melle died. Åh, oh, vad jag hoppade. Han hade ingen fallskärm, stackaren. Han hade ingen fallskärm. Men helt ärligt, vad tycker ni om den här bilen? Alltså, jag vet inte ifall det är bara jag. Och grejen jag är lite orolig för är att kommer jag tycka om den här bilen så mycket om ett halvår? Jo, det kommer jag alltså. Det här är ju ny. Alltså, förut i GTA, det enda jag gjorde var att glida runt med en orange Infernus. Alltså, jag åkte alltid runt med min orange Infernus. Vart jag än åkte, vad jag än gjorde, det var min bil jag hade. Alltså, det var den bilen jag hade. Det här är ju min orange Infernus. Fattar ni? Det här är ju min...
Är det någon bil jag har? Det är ju den här. Alltså det här är liksom min nya version av den. Det borde jag. Jag borde ju måla om den här knallorange. Och ha den här som min nya Infernus. Det borde jag. Det vore nice. Det vore riktigt nice. Jag vet inte ifall det bara... Jag tror... Alltså för vissa bilar GTA. Man bara shit, den här är asnice. Det hade varit en jättebra bil. Men sen så går det typ 2-3 veckor om man inte kört den. Man bara... Okej, den var nice de första 15 minuterna. Men tröttnar man på den snabbt. Eller det är någonting som gör som inte man kör den så ofta. Men den här är bara... Den här är bara fantastisk alltså. På alla sätt och vis. Ja, det enda negativa jag kan klaga är att den är väldigt stor. Alltså en stor bil. Den är bred, den är inte lätt, den är inte så jättesmidig. Det är väl det, och det är ändå rätt stort klagomål alltså. Men jäklar. Okej, ta det. Alltså det är lätt att tappa kontrollen på den här bjässen alltså. Men jag gillar det. Alltså jag har respekt för bilen. Alltså det är så här, man bara okej, jag ska ta det lugnt, jag ska inte ramma runt det för jag vet att du inte kommer att gilla det. Alltså jag gillar det. Jag är verkligen en av absolut topp 5. Helt. Jag vet inte. Vågar jag sätta den på topp 5 eller topp 10? Men jag tror nog nästan topp 5 alltså. Eller? Jag tror det alltså. Jag vet inte hur toppfarten är, men än så länge känns det okej. Men jag har inget att jämföra med. Men alltså, vi klarar ju den här utan några problem alls. Alltså kolla, vi hade ju liksom 8 sekunder kvar. Part-time beat, ja, det var ju inte ens konstigt, det var ju inte ens svårt. Ni fattar, så att den är ju snabb utan tvekan. Ni märker det är ingen fara, ni kommer klara allt ni behöver ha med den. Om det är så här, det är den snabbaste bilen runt spelet, det kanske inte är. Men samma sak, typ Infernus, det är ju inte den snabbaste bilen i spelet heller. Men det är absolut... Ja, jag vill inte känna vatten här. Men det är absolut en av mina favoritbilar. Hoppa över, klara dig! Nej. Vi dog direkt. Hade vi kört alldeles helgen, då hade vi kommit över utan problem. Inte så mycket med den här. Åh nej. Mina vänner, alltså köp den här bilen från er råd. Jag rekommenderar den sjukt starkt. Det är verkligen, ni kommer se den här bilen mycket framöver. Jag lovar, jag känner den. Det kommer vara den här bilen jag startar med GTA-avsnittet. Nej, min nya bil jag kommer köra runt i. Tack för att ni kollat hörni, vi syns nästa gång. Tjena.